Tekniken bakom ubåtsmotorer har många olika användningsområden. Repasso Energy har hittat en kanske lite oväntad tillämpning där de ska utvinna el ur restgaser från metallindustrin. Här hos AQ Enclosure Systems tillverkas den första enheten. En motor vet nog alla vad det är, men vad är en Stirlingmotor egentligen? En Stirlingmotor är en gammal uppfinning från början av 1800-talet som bygger på att man kan omvandla värme till mekanisk energi som i vårt fall då kan driva en generator och omvandla det till elektricitet. Och just den här förmågan att ta hand om värme på utsidan av motorn, det kommer alltså ingenting in i motorn och omvandla den till mekaniskt arbete, det är centralt för vår produkt Powerblock. Men vad är det som gör er Stirlingmotor så unik? Ja, vår Stirlingmotor den kommer ju i grund och botten ifrån Kockums Stirlingteknologi för ubåtar. Och Kockums är det företaget i världen som har lyckats att kombinera hög effekt och hög verkningsgrad i en Stirlingmotor. Och det är den här teknologin som vi har en licens på som är grunden egentligen för våra produkter. Och förmågan att kombinera hög effekt och hög verkningsgrad är helt centralt när man vill bygga energisystem som blir kostnadseffektiva. Då behöver man ha hög effekt för att få ner kostnaden på utrustningen och den höga verkningsgraden gör att man helt enkelt förbrukar lite bränsle och det ger en väldigt bra ekonomi, då driftsekonomi för den här typen av produkter. Stirlingmotorer är ingenting man stöter på varje dag. Är det en teknologi man kan lita på? Kockums Stirlingteknologi har varit i operativ drift sedan 1988. Stirlingmotorn är den enda energikällan i undervattensläge, så det är en fråga om liv och död att den fungerar i den applikationen. Så att man kan nästan inte tänka sig en applikation där kravbilden på tillförlitlighet är lika hög. Den finns exporterad till ytterligare två länder så att det finns en lång erfarenhet av detta och det är den här teknologin vi har baserat vår teknologi på. Hur ska ni då använda den här motorn? Ja, alltså grundtanken nu med vår nya produkt Powerblock är ju att använda den här motorn till att ta tillvara restgaser från masugnsindustrin. Och i en masugnsprocess där man då utvinner olika typer av metaller så frigörs det gaser som innehåller en hel del kemisk energi och som har visat sig vara svåra att ta tillvara med andra teknologier. Men med Stirlingmotorn då som drivs av värme så kan vi elda de här gaserna och omvandla det till elektricitet. Vad kostar en Powerblock? En Powerblock kostar 500 000 euro och då får man en effektkapacitet på 400 kilowatt för det. Hur ser egentligen återbetalningstiden ut för en kundsräkning? Ja, den är ju väldigt attraktiv. I och med att vi tar hand om en ren restprodukt från deras processer så är ju bränslet gratis. Det är ju en outnyttjad reserv av energi. Och det gör att de får en återbetalningstid som ligger någonstans mellan 3 och 4 år, vilket är extremt konkurrenskraftigt i den här branschen som vi tittar på då. Men om vi tittar på kundens verksamhet, är det här en betydelsefull besparing för dem? Alltså de här kunderna som vi vänder oss till, de har en energikostnad som i stort sett är en tredjedel av deras totala kostnadsmassa. Och vi har kunnat visa då att vi kan spara ungefär 15% av deras energikostnad. Så det gör ju i storleksordningen en 4-5 procentenheter på resultatraden för deras del. Och det här är företag som typiskt ligger med en lönsamhet någonstans mellan 3-5%. Så i stort sett så är det en potential för dem att dubbla lönsamheten i sin verksamhet. Så det är en väldigt signifikant investering för deras del. Ni har valt att satsa på den sydafrikanska marknaden och även öppnat ett säljkontor där. Men vad är det som lockar med Sydafrika? Ja, vi har funnits i Sydafrika under många år som ett resultat av vår solenergiverksamhet. Och det har gjort att vi har byggt upp ett stort kontaktnät. Och det var också i Sydafrika där vi först sprang på den här ferrokromindustrin och insåg den här potentialen i vår Stirlingmotor för den här typen av restgasapplikationer. Tittar man då på ferrokromindustrin där vi har haft väldigt bra ingångar så finns en tredjedel av den industrin i Sydafrika. Så det är ju ett jättegott skäl att börja där.
Sydafrika har också relativt sett höga energipriser, vilket gör att de får väldigt snabb intjäning på den här typen av investeringar. Så att det har varit väldigt naturligt att satsa på Sydafrika. Finns det några andra närliggande gaser som man kan använda Powerblock till? Ja, hela masugnsindustrin. All tillverkning av olika typer av metaller producerar närliggande gaser som är väldigt lika de gaserna som vi använder i ferrokromindustrin. Så det kan man absolut tänka sig. Man kan även tänka sig petroleumbaserad industri där det finns processer där man facklar bort sådana här gaser. Och i stort sett varenda gång man ser en fackla så är det energi som går till spillo och som kan tas tillvara. Och i grund och botten kan man säga att all sån industri skulle vi kunna använda vår produkt för att återvinna energi. Och hur stor kan den här marknaden vara, tror du? Ja, så börjar man att titta på ferrokromindustrin så vet vi ganska väl. Där är marknadspotentialen ungefär 600 powerblocks för oss i Sydafrika, vilket motsvarar i runda slängar 300 miljoner euro. Tar man och tittar på worldwide-marknaden för ferrokrom så är den ungefär 3 gånger större. Så att det finns bortemot 1 miljard euro i potential inom ferrokrom. Man tittar på alla de här andra gaserna så är det ju i stort sett all fackling av gaser som man tittar på. Och det har gjort den lilla jämförelsen och tittat på vad, om vi hade kunnat ta tillvara all den energin och omvandla den med hjälp av Powerblock, då skulle vi kunna strömförsörja hela Afrika. Det vill säga att potentialen är enormt stor. Att de här gaserna eldas upp i atmosfären idag känns inte så miljövänligt, men hur ser er miljöpåverkan ut? I grund och botten så är ju det här gaser som facklas bort ändå. Så att de här kommer, så länge vi använder olika typer av metallprodukter, så kommer de här gaserna att finnas och eldas upp. Vad vi gör är att vi tar tillvara på värmen ifrån den förbränningsprocessen och producerar el. Och det gör att elförbrukningen minskar. Och eftersom i exemplet Sydafrika så kommer all el så när som på 90% ifrån koleldade kraftverk, så kommer man att få en miljöpåverkan som är precis likadan som med förnyelsebar energi. Att elförbrukningen sjunker och då minskar koldioxidutsläppen. Och i Sydafrika så har vi faktiskt tittat på detta, att skulle vi ersätta, ta hand om alla de här gaserna från bara ferrokromindustrin, så skulle koldioxidutsläppen minska med 2% ifrån Sydafrika som nation. Mycket signifikant påverkan. Hur ser konkurrensen ut? Kan inte en förbränningsmotor också omvandla gas till elektricitet? Ja, men det som är problemet när det gäller förbränningsmotorer och den här typen av gaser är att gaserna varierar väldigt mycket i sin sammansättning. Och det gör det väldigt svårt i en förbränningsmotor som måste få den här gasen att explodera på rätt ställe i den här cykeln, att hantera den typen av variationer i kvalitet. Så vad som händer, och det har man också provat när det gäller den här typen av gaser, det är att man får inte motorerna att tända på rätt ställe. Och då får man inte ut energin och till slut så går de här motorerna sönder. När det gäller våran Stirlingmotor, det enda vi gör det är att vi tar hand om värmen, så länge det går att elda dem, så kan vi ta hand om värmen och driva våra Stirlingmotorer. Det har vi också demonstrerat och visat. Och att vi kunde visa det var också grunden till att vi faktiskt tecknade vår första större order här alldeles innan årsskiftet. Hur tillverkas de här enheterna och varför har ni valt just den modellen? Ja, vi har ju valt att inte bygga upp någon egen produktion, utan vi jobbar med i huvudsak 2 partners i form av Sibbelsverken när det gäller vår motor, och de finns inom fordonsindustrin. Och där vill vi jobba med fordonsindustrins standarder, för det passar väldigt bra för att Stirlingmotorn är rätt likartad i många av sina detaljer med vanliga konventionella motorer, och det fungerar väldigt bra för att driva ner den kostnadsnivån. När det gäller själva Powerblock-delen då, så har vi valt att jobba med AQ Enclosure System, och de har då processer och metoder som är väldigt lämpade för den här typen av containerinstallation som det avser. Och det gör att när vi jobbar med producenter som är väldigt duktiga inom sina respektive områden, så ger det oss en möjlighet att skala produktion på ett väldigt bra sätt. Sista frågan, Gunnar. Vad är er målsättning?
Ja, målsättningen vi har för vår Stirlingmotor är att den ska vara det självklara valet för att konvertera svåra gaser till elektricitet. Och det är där vi jobbar nu. I nästa steg så tror vi också att vår motor kommer att komma till en position så att vi även tar hand om gaser som våra kunder får betala för. Vi ser att vi kommer att ha en väldigt positiv kostnadsutveckling med den produktionsstrategi som vi har valt. Vi ser också att våra underhållskostnader kommer att bli ännu lägre än vad de är idag. Och vi kommer också att kunna förbättra prestanda på den här Stirlingmotorn så att vi kommer att sänka bränsleförbrukningen för motorn. Och det kommer att komma under de nästkommande åren.